Hej mina kära barn. Mina kära barn, här är ert hem. Ja, snart ska vi lämna den och komma hem till er i Sverige. Jag vill bara, Emir vill ha en titt på sitt hem. Här är ditt hem, vi börjar härifrån, från utsidan. Okej. Som ni ser. Jag försökte göra en lite... ett litet Sverige här i Hänsla också. Jag vet inte vad det kan vara. Ni kan förklara för mig vad det kan vara. Den här själva som ni ser. Vi börjar så komma in. Vi kommer in, ja. Här är... ja, här är ert kök. Nu ska vi sitta och äta morgonmåltid. Här är ilben. Dadlar. Och couscous som ni säger. Couscous med russin. Ante Zahara har förberett och ni är så duktig och snäll. Okej, köket är här som ni ser. Okej. Det kallar jag för lilla Sverige faktiskt. Mm. Det var det, ja. Och så vi fortsätter vidare in i lägenheten. Här, oj, det är en, vad kallas det för? Brandsläckare. Ja, för säkerhets skull. Ifall om det börjar hända saker och ting. Ja, asen är på mitt i natten nu. Klockan är 3 på morgonen. 4 svensk tid. Men, ja, det är varmt ute. Det är varmt ute faktiskt. Här i vardagsrummet, tills Zahra sitter här. Det är hon i, som håller, håller sällskap. Håller med sällskap här hemma. Ja, som ni ser, vi har... Sara vill titta på den här grejen, jag vet vad den heter. Sara vill titta på den. Jag vet inte. Ja, som ni ser. Ja, lilla Sara. Och så, vad ska jag säga? Också, om man ska säga. Det här är myggfällan vid lampan. Det är massa med mygg som sitter på. Assen i vardagsrummet, den är full gång också som ni ser. Ja, för det är varmt hett om öronen. Okej. Okay. Hoppas att ni kommer att trivas här i ert hem, inshallah, har belägna min. Här sitter du och tittar på naturprogram. Okej. Okay. Blommorna. Ali tog i blommorna för tiden. Det här är en tradition som vi fick lära mig i Sverige av frian. Ja, så ni ser här. Vi har massor med blommor här. Och på andra sidan också. Ja. Om jag tittar här också. Här är de också där i blommor. Det var det. Det var som ni ser. Här är hallen. Okej. Okay. Jag filmar mig själv faktiskt med Gandhis. Jo, vi glömmer inte här. Den arabiska toaletten, den turkiska toaletten heter det. Men i alla fall, vad ska jag säga? Det här skåpet faktiskt är från Sverige. Det här skåpet är från Sverige. Köpte jag för 2 år sedan. Ja, jag är amatör. Jag kan inte filma som det ska. Men i alla fall, det går att funka. Här. Och så går vi här. Här är duschen. Ja, vad kan ni säga mer? Ja, som ni ser. Jag vet inte vad vi nu kallar det för. Ja, så. Moppen, det är från Sverige. Det är svensk hem faktiskt här, alltihopa. Och så. Här är vårt skåp. Och nu här är tvättmaskinen där jag tvättar mina kläder. Nu faktiskt har jag tvättat allt. Nu klockan är 3 på morgon ska äta mat. Det här flytande tvättmedel. Isis heter det. Och så komforten. Det här är typiskt svensk mjukmedel. Okej. Okay. Hoppas att ni kommer att trivas här mina kära barn. Och jag har en grej här. En liten grej. Duschen. Duschen. Vad är det här för något? En duschslang. Tycker du att den är rolig, Latcho, va?
Där du, med olika färger. Okej. Och så går jag vidare från duschen. Fortsätter vidare. Okej. Här är... Ja, vi kan sova här sovrummet. Här har vi vår dator, tv och dator. En skrivare här också. Den är lite skyddad för damm. Och datorn här. Och här är en datastol som köpte åt Sara för att hon ska trivas när hon kommer hem. Hon gillar toalett, den här mjuka stolar. Hon tror att i Algeriet finns ingenting. Här också om jag öppnar faktiskt. Se. Öppna här. Här har vi blommor också. Mm. Ser du? Blommor överallt. Mm. Här. Och så går vi vidare här. Nu ni märker någonting. Här har jag förberett för hemresan faktiskt. Väskan är här och grejerna är godis till ungarna. Mina pass är där. Ja, det här är sovrummet. Men jag har inte sovit på den här sängen här faktiskt. Och jag vill inte göra det för jag är inte här. Så han är gullig i alla fall, Eva. Hoppas att han kommer till sitt hem. Här också har jag blommor faktiskt. Överallt när jag öppnar dörren här. Här är blommorna. Det är lite mörkt men det finns blommor ändå här. Överallt. Det vill säga tack och hej mina kära barn. Nu ska vi försöka äta innan det är för sent. Klockan är som ni ser i klockan där uppe. Vad är klockan? Klockan är ja, 2:03. 2:04 svensk tid på morgonen. Tack och hej mina kära barn. Vi hörs i Sverige inshallah. Okej. Okay. Salamu alaikum wa rahmatullah.